Men Vi ska också prata om barn och hjärtfel. Det är faktiskt så att det föds tre barn om dagen med hjärtfel i Sverige. Och det här kunde tidigare vara förenat med ett väldigt kort liv för de här barnen. Men man har gjort stora framsteg och räddar väldigt många barn. idag. Johan Carme, som är barnläkare och jobbar på Karolinska, det är ju positivt att se... att... Jag kommer ihåg... Förr hette det Blue Baby och sådana här mm. saker. De blev alldeles blåa i ansiktet, mm. de här små barnen. Och så är det. Ju, och hjärt, hjärtfel på barn är ungefär som barncancer. Det är knippat med mycket känslor och mm. stor oro. Men utvecklingen är som du säger helt fantastisk. Mm. Och vi kan ju rädda barn och hjälpa barn idag som vi inte kunde göra för 5-10 år sedan. Men du är... Är tre barn om dagen. Det tycker jag var mycket ändå som föddes med hjärtfel. Vad är det för typ av hjärtfel då? Ja, det är en väldigt spannvidd mellan typen av hjärtfel. Alltså man, det, är, det är 100 000 barn i runda slänga som föds per mm. år, och tusen form av dem av hjärtfel. Sen är det en jätteskillnad. Hjärtfel är inte samma sak som hjärtfel. Mm. Vissa hjärtfel kan man gå med hela livet utan att det påverkar mm. ens. Man kan springa med det, som vuxen. Medan alltså andra hjärtfel är ju förknippade med, med, livsfara. med livsfara. Så man måste, man måste hitta Och ett en... av de farligaste är ju när blodet pumpar åt fel håll. Eller hur? Att ja, det är ett det vill... hål mellan kamrarna. Är det så det är? Enkelt uttryckt, det finns många uh, typer av hjärtfel. Och uh, det allra vanligaste är ju att man har en förbindelse kvar, uh, mellan kamrarna. Där det inte har växt ihop. Ja, precis. Mm. Och det kan, ett litet sånt kan läka ut helt av sig själv. Det behöver man inte ens göra någonting åt. Men ett stort kan just leda till det du beskriver att att hjärtat då, eller blodet tar en annan väg än den som mm. det egentligen är. För det tänkt ska om. pumpas ut i kroppen från ena hjärtkammaren. Ja, och via lungkretsloppet ja. för att syresätta hjärtat. Och det andra. här, om det är hål så går det in åt fel håll ja, helt enkelt. Ja, precis, och då ökar belastningen ofta enkelt uttryckt. Om man har ett stort hål mellan, mellan kamrarna så kan det då leda till att belastningen ökar på höger sida som då ska pumpas via lungorna. Mm. Och då påverkar det både höger sida på hjärtat och även lung mm. lungsidan och, och en sån hjärtoperation äh, att operera som, ihop det här så att det blir tätt. Ja. Är det en stor och svår operation? Det beror på hur stort hålet är. Enkelt uttryckt, det finns tre typer av stora grupper av hjärtfel. Dels så finns det skönt fel, det vill säga det här hål, hål som mm. inte ska finnas mm. där. Sen finns det förträngningar, dit också ett antal hjärtfel hör, där det liksom är trångt ut i, i lungarterien eller mm. i stora kroppspulsåden. Och så finns det det sista där då kärl eller delar av hjärtat antingen är, är, har blivit fel, felkopplade. När man, ligger i mammas mage eller att, att det saknas något. Men du upptäcker man det här via ultraljud idag när man tittar på barnets hjärta. Ja så alltså, precis, utvecklingen är helt magisk och idag av barn som föds med hjärtfel så når ju 95 vuxen ålder. Mm. Och det vi förmodligen är kanske bäst på i världen faktiskt är att hitta dem här i förväg. Mm. Duktiga barnmorskor och duktiga obstetriker som när man gör ultraljud så ser man att någonting inte stämmer så så blir man duktigare på att hitta dem så vi hittar ju 60-65 procent av de allvarliga hjärtfelen. När barnet ligger i mammas mage. Och då riggar man förlossningen. Så att man är beredd. Man vet ungefär vad det rör sig om. Man är beredd att ta emot det. Och kan göra insatserna så fort som möjligt. Och målet är att man ska nå förstås ännu mycket mer. Det målet andra... är egentligen att man ska kunna operera till och med in i limoden är det ja, så? ja i förlängningen så är det lite science fiction. Men, men visst. Kanske. Det är ju lite pilligt. Men, men det kan man mm. kanske tänka sig. Men men, det, an ja. det andra stora man gör. För att hitta. Är det är så här det i mammas mage. Det rena. Och där går det ultrajus, tekniken och, och kunnandet mm. framåt. Det andra är att som man har infört eller ska ha infört på alla BB-avdelningar det, det är en screening, man blir läkarundersökt som nyfödd då, helst inom de första tolv timmarna. Mm. Alla barn? Alla barn, mm. så är det tänkt. Och då ska man, det är så lyssnar man och känner på pulsar och ser om man kan höra blåsljud mm. eller se någonting som inte stämmer för att då kunna fånga upp den här mängden som man kan ha missat. Men det finns inte någon screening nu. Jo, det här är pox-screening heter den och den, ja. den bör vara införd på alla BB-avdelningar. Ja. Men du, eh, symptom då att det kan vara ett hjärtfel om det då inte upptäcks precis när barnet kommer ut och är, om man åker hem och sen ja. är det någonting som... Vad är det för symptom på att det kan vara ett hjärtfel? Det kan se väldigt annorlunda ut beroende på vilket fel det är. De luriga hjärtfelen det är de där, där det är en förträngning låt säga stora för att ta ett exempel. Och där hela cirkulationen och barnets mående beror på att forster cirkulationen fortfarande finns kvar. För den ska ju stängas när man kommer ut mm. i, i, i världen. Och när den sen stängs efter några veckor, så kan barnet ganska snabbt bli sämre. Om man tänker på alla hjärtfel, det man ska vara uppmärksam på, dels det du beskrev från början, det här med blue baby, alltså mm. barn som då är, vad vi säger, cyanotiska, syrebristiga, där något, blodet på något sätt inte tar vägen som du ska via lungkretsloppet, och då blir barnen blå. Det andra är att barn inte växer, sugovilja pratar vi om, där barnen liksom har märkt att de orkar inte, liksom, de blir anfodda, de orkar inte äta, de är mm. trötta, låga det är en ansträngning att äta. Det är också ett tecken på, eller bör föranleda en sjukvårdskontakt för att titta på barnet. Och då om barnet är lite äldre, vad är prognosen då när man opererar hjärtan? Prognosen sett över alla är i alla fall 95 procent mm. som man kan ordna. Mm. Så att det, det är en... Och de barnen får inga men sen. Ja, det är en väldigt bra fråga. Det man har sett nu, i, i takt med att utvecklingen går så fantastiskt framåt, så ser man nya överlevare, alltså barn som man inte kunde rädda för 5-10 år sedan, nu börjar de här nå upp till skollådan, även om de allvarligare hjärtfelen. Mm. Och det man har sett är tendenser till att de här har det lite, lite mer problematiskt i skolan. Man behöver ha insatser för att stödja de här barnen. Varför då? På något sätt så är det så att hjärnans utveckling, centrala nervsystemet, inte riktigt, har på något sätt tagit lite stryk. De har mer ADHD, de har mer koncentrationsproblem, de behöver mer stödinsatser i skolan. Och där behöver också läggas mer kraft och energi på för att försöka stötta de här barnen i är, är det vanligare hos förtidigt födda barn, jag tänker, om hjärtat inte är moget? Ja, väl nu har jag inga procentsiffror på det men, men det är klart att eh, det, barn är ju känsligare ju tidigare födda de är och det är ju krångligare att försöka åtgärda hjärtfel mm. och vissa hjärtfel är vanligare när man är för tidigt född. Men det är positivt om vi nu ska, det är många som som kanske sitter och tittar som blir oroliga nu det är att det är väldigt bra prognos. Och vi är jätteduktiga och vi strävar på att bli ännu mycket bättre. Mm. Så det och det är och det här det sker en jättefin utveckling. På alla sjukhus och har man inte det så remitterar man dem. Screenings... Ja, svåra svåra hjärtfel är ju två centra i Sverige för att mm. man ska vara så duktig som möjligt att ta hand om det. Men screeningarna ska man ha överallt. Jag tänker också på vi pratade innan om att man inte ska äta vad som helst när man är gravid i form av läkemedel Nej, utan att väldigt noga kontrollera på den här bipacksedeln. Vad, vad är det man ska undvika? Oj, av ja, är väl över 2000 sidor lång ja, men, en som långt kan man säga. Och man får huvudvärk att ta den i pjäsen. Precis så. För att är ett bra exempel. Det är inte bra. Nej, alltså läkemedel över det, de flesta hjärtfelen vet man ju inte vad de beror på. Ibland mm. finns det en ärftlig komponent mm. för det är man lite extra på tårna. Men det man kan göra som blivande mamma är att vara noggrann med, med mediciner, både receptfria och receptbelagda mm. och titta på bipacksedeln om det finns en ökad risk för att skada fostret. Och i är ett sådant exempel även om risken är väldigt liten och ganska dosberoende. Så vet man att i början på, på, på graviditeten så finns det en lite lite ökad risk för att skada fostret och orsaka hjärtfel. Och i slutet på graviditeten, den sista trimestern som man säger, de sista tre månaderna, då ökade risken för att skada cirkulation, alltså blodcirkulationen på fostret, mm. men även påverka själva förlossningen. Så sen, även man har mediciner... även talat om antidepressiva, men där kom den undersökningen över att det inte var så allvarligt... Att använda det när man är gravid som man hade trott. Jag tror man ska säga som, som regel att alla mediciner läs bipaxelen eller fråga den som har förskrivit det och vad riskerna är. Mm, och så får man väga det och mot, och så får man, väga för för nackdelar. man, man ja. det helt enkelt. Vissa medicin är ju jätteskadlig medan sann medicin är, kan man otala, så alltså mm. fördelarna och nackdelarna. Så huvudrådet räddas. är att rådgöra med sin läkare och barnmorska ja, och läsa Och, och vara medveten på. om att mediciner kan ge. Ja. Du, eh, när det gäller barn som eh, som ändå har de här hjärtfelen. Behöver de vara mer försiktiga än andra när de har opererat och så vidare? Eller är de friska som alla andra barn? Det beror väldigt mycket på. De Alla flesta kan nog leva ganska normalt. Mm. Men det är klart de väldigt allvarliga hjärtfelen. Det finns ju vissa typer av hjärtfel som är ganska komplexa. Mm. Och det är klart att de har ju lite svårare med, med idrott och så. Men det är en extrem spännvidd. De alla flesta barn som har så kallade hjärtfel har ju väldigt lindriga sådana som de läker ut själva utan mm. att man gör någonting alls. Och det, det, det är märkligt att du säger att det, det här har hänt bara på fem ja, till tio år. Ja, Utvecklingen går väldigt snabbt ja, uppåt. Alltså, ja. det, det... Jag minns min mormors syster hon hade fick en blue baby och det var ju ett barn som inte, man visste inte skulle mm. leva länge. Nu är Aj. det rätt länge sedan men det är ändå så att så var det ju för att man inte visste vad man skulle göra med de här barnen, eller hur? Ja, ja så är det absolut. Så är det absolut. Så kan vi kan, de för nästan varje år kan vi göra mer och mer. Ja, fantastiskt. Ja, det är fantastiskt. Det var positivt att avsluta med det för de som är oroliga. Och träning är ju bra för det vidgar ju kärlen har vi ju. Träning är jättebra värt, så för, alla det är bra barn. för barn. Också det är jättebra för barn. Ut. Också. ut och hoppa och skutta. Absolut. Tack så mycket eh, Johan för att du kom hit.